Crispo. Och idag vi ska resa i London. Vi är här på Airport, Stockholms Kafta. Alltså vi var framme 80 minuter här i Stockholms Kafta. På Airport, så nu ska vi göra check-in på biljett så vi kan... Ja. Så vi ses, för någon kommer stirra på mig, så... Ja. Vi börjar gå in i plan. Kolla hur det ser ut. Boy! Vad gör du? Så nu ska vi gå in i flygplan. Vi är framme typ 2 timmar i London, så ja, nu ska vi börja gå in. Sen vi sitter på plats och ja, gero. Feel my way through the darkness. Got it by a beating heart. You tell me I'm too young to understand. You say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up. Oh my god. Highly in England. London. Hey, London. Klockan är 10:40. Vi lämnar Ryanair flygplan nu. Ja, vi ses om 4 dagar. Så klockan är 10:40. Så nu lämnar vi Ryanair flygplan. Vi ses 4 dagar, för jag kommer resa hem med min mamma och lillebror. Så vi ska lämna oss. Så nu vill jag nu på... Han är fett jobbig. Nu ska vi gå in. Hello. Vi är redan på bussen nu. I London. Vi ska
covered till Liverpool Street, and I read the same one. Liverpool name thing, blah blah blah. And this year's email goes to be all sleeper. Care. Cousins hem alltså vi var framme klockan 2 och det är jättejobbigt för att vi tog bussen 2 gånger och sådär, och vi var framme vår kusin hem klockan 2. Jeez. Jo, men nu vill jag säga tack så mycket. Ni har tittat på vlogg, och vad gillar ni på den här vloggen? Skriv på down below, ner down below, vad ni gillar. Vad gillar ni för vlogg? Då kan ni skriva här, ner. Men om ni gillar inte, bara, ja. Vill säga tack så mycket på när ni har tittat på vlogg. Det var jätteroligt när vi reser så här. Om ni vill se på video, gör det på subscribe och like. Subscribe och like. Så vi ses i nästa video. Okej, hej då. Hej då. Wait, before we finish the video guys, go watch my TikTok and like please. Okay, bye bye.